kommer. Ja, god dag. Jag... Ja, det är jag som är nya guvernanten. Fröken Sträng. Kom nu. Som är er nya guvernant. Cecilia Sträng heter jag. Ni kallar mig naturligtvis för fröken Sträng. Ni vet ju säkert vad skolrummet är någonstans. Nej, vet ni inte vad skolrummet är? Vet ni inte vad skolrummet är i ert eget hus? Men ja, då kanske han kan visa vägen till skolrummet. Ja, men barnen måste ju ha sin lektion. Yeah, boy.